Hallå, hallå! Lucas här och välkomna tillbaka till Let's Play Minecraft. Jag satt AFK här under tiden jag redigerade det förra avsnittet. Det var lite smidigt, va? Och det låter ganska galet just nu. Får sätta på shaders och jag hade render distance lite lägre nyligen. Bara för att det inte skulle lagga så mycket. Vad i helvete händer här nere? Okej. Okay. Hur mycket får vi för det här då? Det är ju en jävla massa zombies. Hör ni ens vad jag säger nu? Okej. Okay. Vart leder detta oss? 11. 12? Ja, ah, nej, det är mer. Det är definitivt mer. De bara ligger och plockas. Så det är två stycken som bara mata mig med grejer. Jag vet inte vad fan som händer här. Jag antar att... Tror... 23? Det är lite till där borta. Som har fastnat i... Är det många som har fastnat i... Nej, det är bara dem. Okej, okay. Det var inte riktigt lika mycket som jag trodde, men 23 levlar nonetheless. Jag antar att om det är så att det begränsas av hur många zombies som kan vara här, då skulle man kunna öppna upp det bakåt och med vatten trycka dem hitåt, basically. Oj, jävlar, här är lava. Förstår ni vad jag menar? Man kan ju hugga ut här liksom. Och så sätter man vatten där. Då ska vi se. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Alltså jag tänker om man sätter vatten här. Och kanske där. Jag ska se vad händer om detta vatten får komma in här. Det når så långt. Vi kanske ska göra så här. Vi sätter en vatten där. För då når den så gott som hela vägen. Så blockar vi av så. Och så, ta bort den, kanske gör den här ett block högre. Åh nej. Ja, det här var ju begränsat bra. Jag lyckades precis hindra den för att ta bort vattensourcen. Nice. För liksom så här, nu kommer alla zombies vara där borta. Men om det kommer väldigt många så kommer de putta varandra hit. Så att de inte puttar ihjäl varandra när de är på samma block. Inte det en ganska cool take? Så då borde man kunna farma många fler zombies än vad som man hade gjort annars. Och det borde göra att inga XP:s fastnar också. Antar. Jag har ingen koll på om detta funkar eller inte. Men det känns som att det borde funka så. Okej. Okay. Nu har jag varit AFK i 5 timmar. Ungefär. Så nu ska vi se. Det finns två saker som kan ha hänt nu. Antingen så är det insane mycket mobs här. Eller så är det inte det för att alla har despawnat. Allt eftersom liksom. Och att man når ett topp när vi har spawnat in lika många som det despawnar. Oj, oj, oj. Okej. Det är många i alla fall. Så mycket kan vi väl säga.
funkar min sån här... Alltså, jag undrar hur långt in de här går. Hur många mobs är det? Entities. 210. Okej. Det är nog många som har dött innan. Skönt detta har vi inte samma på att svara nu, utan det är folk som har dött av att klämmas ihop också. Och de får man ingen XP för, men man får lite loot från dem. Så det är mer än sist. Det var definitivt mer än sist. Den saken kan vi nog vara helt överens om. Nu är frågan, hur mycket XP får vi? Level 30. Det är en bra milstolpe. Okej. Okay. 37 levlar. Det var inte så dumt. Då kan vi gå upp och börja enchanta lite grejer igen. De har helt klart nerfat detta från back in the day när man kunde liksom stå och i hur många timmar som helst, för det fanns inget mobcap i hur många de kunde stå i samma block liksom. Så kunde man liksom få 50 levlar efter några timmars AFK-ande. Men 30 är not bad. Ja. 37 är not bad menar jag förstås. Efficiency 4. Ska vi våga oss på den? Jajamän alltså. Fan vad vi har tur med en chans. Okej. Okay, sen har vi då några andra saker. Den här. Fortune 3 på en sån är ganska värdelöst. Unbreaking 3 är inte värdelös, så den slänger vi på. Jajamän, grymt svärd också. Protection 4 ska vi definitivt ha. Okej, okay, bara Protection 4. Men jajamän, vi är nästan tillbaka där vi började. Eller där vi dog, om man säger så. Så om vi nu fixar mendingboken också. Vart ligger den? Här. Back in... Business, vad den här heter. Nu blir det ju inte efficiency 5, men vet ni vad? Det är inte så farligt. Skillnaden där, om man inte har en beacon, är typ 0 ändå. Ja, men lit. All right. Kan vi ju farma upp de här grejerna också. Nice. Ska jag dumpa av lite grejer nu? Jag har massa mat på mig, bland annat. Och sen tänkte jag att vi kunde faktiskt i detta avsnitt också försöka få detta vattenfall att se lite snyggare ut. För det är snyggt. Jag gillar liksom hur det rinner ner dit. Och sen i en dal ner hit. Men sen slutar det ju bara här och det är lite trist. Så jag tänker det hade varit coolt om man kunde få detta att rinna ner här. Och så mellan de här... Right? Har inte det varit ganska valt? Som man tar bort här liksom. Då kanske man får göra så här också. För att få det att se lite mer realistiskt ut. Och medan jag jobbar här så vill jag ju inte att vattnet håller på. Ja, nej, det... Hittar den vägen då. Life finds a way. Och uppenbarligen water också. Man skulle kunna tänka sig att den har ett delta också. För det är ganska brett här. Och här går den ut i bara liksom två bred. Så om vi har ett delta. Och den går ut här också. Har inte det varit ganska ballt? För då förklarar det mer varför den inte går ut i större än två liksom. Eller bredare än två. Så
Så vi fyller upp allt detta med vatten nu bara för att det ska se rimligt ut. Okej. Det ser lite vibe ut. Jag tror att jag vill ta bort vattnet som går här. Så typ. Och det här vattnet borde vi väl också ta bort. Det kan man göra något snyggt med att den splittas här. Vi kan ju börja med att ta bort det här trädet. För det ser bara helt konstigt ut när det står mitt i vattnet. Här rinner det ju faktiskt ner till havet. Så det är ju lite coolt på det viset. Det är en sån jävla civil engineering alltså. Det är de vattenfall. Jag vill nog inte att det ska vara en klump i mitten där. Så kanske. Det är väldigt brett här nu, men ja. Och så går det ner hit. Frågan är om vi vill höja upp sourcen lite. Så, för nu ser det ju bara ut som att den kommer ur berget. Men det har varit coolt om det såg ut som att den kom från en sjö uppe på berget. Här någonstans. Gör. Hur brett vill vi ha det här uppe? Två. Två låter väl ganska bra. Så vi gör så. Så släpper vi ut det där och släpper ut det där. Oj. Kanske inte där då. Hoppas inte den här touchar med det andra. Det ser inte ut som att det kommer göra det. What the fuck? Det har verkligen glider längs med hela vägen. Jag vill typ se hur detta ser ut nerifrån innan det försvinner helt. Nej, den touchar. Ah, fasiken. Ah, ni ser. Jag kommer behöva blocka av allt vatten. För att stoppa den här utbredningen här. Så behöver vi också blocka av här för att den här inte ska bli så konstig. Men där borde vi vara hemma. Så då ska jag bara ta bort alla de här pelarna. Hur ser det ut nu då? Den är väldigt rak på ena sidan och väldigt utbredande på andra sidan. Men jag gillar det. Jag gillar det. Det är bättre än förut i alla fall. Nu med den här också. Och då skulle vi ju faktiskt kunna göra så att vi hoar lite mer. Hela den här skulle ju basically kunna vara bara vetefarm. I deltat. Och vi skulle kunna göra något sånt här. Och så en liten bro över den här va? Spruce blir jättebra. Så ska det vara. Nej, kanske att den ska gå ett block till ändå alltså.
Så vi sätter så, sen ytterligare en. Och sen så. Oj, vad hög den blev. Vill du verkligen ha en så hög bro? Kanske om man gör så här istället. Det är inte mycket att hänga i granen. Vi skulle kunna göra så här bara för att få någon typ av staket på de sidorna också. Men det där är lite mysigt. Konstigt att de inte blöts ner, alltså. Men okej. Men det här blev väl lite mysigt. Nu finns det inget sätt att ta sig ut genom här, men... men, ja. Jag gillar det. Så jag kommer faktiskt göra så här. Att jag avslutar avsnittet här. Och säger... prenumerera för mera. Så ses i nästa avsnitt. Om du tänker göra. Hej då!